Hej och välkommen! Nu var det länge sedan som jag gav ut en video. Och här fick jag en idé att jag skulle göra en liten stuga så jag kan prata lite fritt om allt möjligt som jag gillar att prata om. Till exempel det nya expansion packen. Ni har väl sett alla de här videorna som har varit och livestreamen framför allt. För där lär man sig mycket som man har hjälp av i början direkt när man köper packen. Jag har ju förbokat den redan så att jag är så jätteförväntansfull inför det här. Och det jag ser fram emot mest av allt det är ju att det här spelandet, inte så mycket byggandet, men spelandet, alltså det verkar helt fantastiskt. Ja, det kommer att bli det bästa som har funnits alltså hittills tror jag. Och sen att man får veta lite mer om japansk kultur, för jag vet inte, men jag har upplevt att de är rätt så tillslutna på ett sätt kan man säga. När man inte har någon möjlighet att åka dit själv och titta hur det är. Ja, men här har jag kommit lite längre i alla fall med huset här. Det blev ett rött hus, falurött, med stående plank då på fasaden. Och plåttak då från de här nyare packen. Tak. Och sen först så körde jag faktiskt ganska länge ända till hit. Så körde jag utan BB Move Objects. Men den var ju tvungen att aktivera sen här. För det var ju just när jag satte de här växterna som ska klättra på ute på fasaden. Det gick inte att sätta dit utan det som jag ville göra då. Så därför fick jag aktivera det. Och så fick jag flytta på hela huset, eller hela tomten flyttade jag åt höger för att jag vill ha mer plats där man kommer ut från den här trädgårdsutgången. Här försökte jag få ett tak på sopcontainern, soptunnan där, men det fick jag ge upp. Det gick inte. Den hamnade ju alldeles för långt in ändå. Så det skyddar inte den där soptunnan ändå. Ja, och sen hittade jag de här dubbelfönstren med grönt runt mot mitten där. Och där inne blir det kök. Precis där innanför. Och här höll jag på då med de här växterna runt huset. Och så ett litet bord ute. Jag satte ingen grill här för det kan man ju göra själv. Och sen är det så bra när man inte har någon grill innan för att då blir det ofta så att simmen får extra poäng för när man skaffar den under spelet då. Så att då kan man ju få mer poäng då tycker jag. Jag tycker om att samla på de där poängen. Så att man kan köpa extra egenskaper till sin sim. Jag har ju ofta simmar som har 20 olika egenskaper. Det har man mycket nytta av i olika sammanhang. Alltså nu är jag så inne i mitt eget snack här så jag vet inte vad jag håller på med här i bygget. Men jag satte bara ett staket på ena sidan utav trappen. Såg ni det? I fram och både på sidan där. För att det kan man ju ofta ha alltså när det är en sån där låg trapp. Man behöver bara ett räcke på ena sidan. Och det går ju inte med de här trappräckena utan det här är vanliga räcken som jag satt då. Och här blir det kök och jag ändrade, det vart inte så där jättebrunt. Jag ändrade till tapet istället på hela det här rummet för det är öppet mellan vardagsrum och kök. Och matbordet är där i mitten då. Och egendomligt nog så tror jag att jag började med sovrum sen här.
satte jag den här som kommer med vildmarken. Tycker den är så fräsch och fin. Och de nattduksborden som hör till just den här sängen, de är så jättestora och klumpiga och finns inte i det där vita, så därför tog jag en helt andra. Tyckte jag passade mycket, mycket bättre. Och så ett par hjärtan ovanför sängen där. Visserligen så ändrade jag dem till vitt sen när jag laddade upp i galleriet, för att det passade bättre till den simmen som jag flyttade in här. Så det kommer jag att visa sen på några skärmbilder på slutet. Och här hände det igen som jag irriterar mig på så mycket. Att det blir liksom vägg igenomskärning, fast för att det är tak bakom där. Och det vill jag inte ha, så att jag ändrade det till en altan istället, eller en balkong. Och då blir det inte just den där grejen. Och sen försökte jag med halvvägg där, men då var det samma sak igen. Så att den fick jag också radera, tyvärr. Så det blir bara ett tak där på den sidan. För då får jag en hel vägg där på till badrummet där på övervåningen. Det är mycket konstigheter som händer i Sims ibland. Och här väljer jag lite svagt gulaktig färg i badrummet, och det blir lika på bottenvåningen i det badrummet sen som jag gör där nere. Och så satte jag två grodor där på väggen som lite dekoration. För här ska det bli ett barnrum. I det här lilla bakom här. Och det är väl, är det från Hundar och katter, tror jag, den där sängen där. Måste vara, eftersom det är katter på täcket där, eller på slakanet, eller vad man ska säga. Ja, jag tycker det är så roligt att ösa på i sovrummet, i barnrummen, för att då behöver man inte fundera så mycket, utan det är bara ställa dit grejer, och det kan vara hur fullt som helst. Tycker jag är kul. Och här fick jag lite användning för den röda hyllan igen, så att jag fick dit den där tigerlampan på den förminskade natthusbordet. Så gjorde jag. Och här fick det bli en vit tapet, för att det är så mycket prylar. Så det blir så oroligt annars. Jag hade ju ingen riktig planering för det här huset, annat än att jag hade tänkt mig hur huset skulle se ut från utsidan. Sen insidan, det får man liksom ta tampas med sen efter det. Det sättet att bygga, det passar mig alltså helt klart. Det är så jag brukar göra. Och ja, det brukar funka i alla fall. Hittills har jag fått det att funka ändå. Och här fortsätter jag då med bottenvåningen. Och det blir det här matbordet från Ekoliv. Och då använder jag fusket BB Show Hidden Objects. Så att därför får jag fram de här möblerna här. Och sen kommer jag även att möblera det här rummet här närmast oss nu. Där ska det bli ett litet kontor och så en sittgrupp för när man sitter och läser kanske en bok eller någonting. Och här blir det då tv-soffa. Jag tycker ju om att ha en separat soffa för det. Det finns en del som bygger då, youtubare, som inte alls sätter dit någon tv, och det tycker jag är ett stort minus alltså, för att det blir svårt i spelet sen. Det är så mycket som är beroende av att simmarna får sina behov uppfyllda, som det här med underhållning till exempel. För att de ska ju må bra och vara glada när de går till sitt jobb, så att de kan bli befordrade och så vidare och så vidare. Så att TV är ett måste, tycker jag, i spelet. Jag menar, så är det ju för oss också i verkliga livet. Vem vill vara utan en TV? Det är klart man kan vara utan en TV nu, för då kan man ju titta på program, olika program med datorn och så. Eller i värsta fall mobilen till och med, fast då blir det ju lite litet förstås. Jobbigt att se en film med mobilen.
Ja, men här fick jag till vardagsrummet och då, jag älskar ju den här korallröda färgen som är på just på gardinerna och soffan där. Och de här möblerna, den här ljusa träfärgen, stämmer så bra och matchar med varann tycker jag. Så hittade jag den där, vad ska man kalla det, en köksskänk kanske. Med tallrikar och koppar. Och nu ska vi få en trave med tallrikar förresten. Med den nya packen också såg jag. Och här fuskade jag till mig en liten ampel med en blomma. Tyckte det passade där. Men hon ska få börja sticka sen och jag visar det på skärmbilderna sen också. Den här tjejen som ska bo här. Och henne har jag hittat på galleriet förstås, för att jag gör mycket hellre hus än gör simmar. Jag är inte den som lägger ner mycket tid på simmarna, annat än om jag måste ha någon speciell sim, då kan jag sitta med dem ganska länge. Men inte annars. Så att den här simmen, hon var jättefin faktiskt, det var hon. Ja, och det ska jag säga också att det ska bli så roligt att spela med de här simmarna som finns, som kommer med den här nya packen. Att det ska väl föreställa att det är en japansk familj, vad jag förstår. Den som Simgur Graham visade där i livestreamen. Sen var det någon som frågade om man skulle kunna bygga egna lägenheter nu. Men det ska man inte kunna, utan man... Men däremot så kan man göra om dem till hyrbara lägenheter, de som finns i Majsuno. Så att det var ju... Det verkar nästan som att folk... Ja, de ställer så mycket ovidkommande frågor på något sätt, tycker jag. Jag vet inte. Men i alla fall, det här paketet kommer att bli... Det är alltså det absolut bästa som de har gett ut överhuvudtaget tycker jag. Helt fantastiskt. Vilka vackra miljöer, alltså vilken natur. Med den här snön och ja, jag tycker det var så roligt att man kunde få de här lite traditionella bostadsområdena med smala gränder och en massa ledningar som hänger från stolparna. Det är väl det man ofta ser just när man tänker på traditionella bostadsområden i Japan. Japan ligger långt ifrån oss så att det här blir väldigt intressant att se. Se alla festligheter och sådana grejer som följer med. Jag såg en bild på det här ljusets festival. Då var det massor med ljuslyktor som flöt på den här floden som går genom den där staden där. Ah, jag säger bara att det här kommer att bli toppenroligt och så att man får sätta sig in alla de här nya känslorna som ska följa med också i den här nya. Det är ju många som har längtat efter det, att det ska bli mer djup i relationer och sådana saker. Och sen hur det kommer att funka, det här med livsstilar, tycker jag låter väldigt intressant. Vi får väl vänta och se hur det funkar allting. Ja, och sen såg ni, de riktigt pulsa fram i tjock snö där uppe på berget. Och även på andra ställen. Alltså det är ju så kul. Jag tycker det är ganska roligt att de bjuder på det. Även de som inte har köpt årstider kan få njuta utav snö just i den här världen, men det blir bara där. Och sen har de ju inte de övriga årstiderna heller så att det är ju bara sommar hela tiden i deras världar, de som inte har köpt årstider. En sak som jag skrattade åt, det var när de gick in i ett hus. Då tog de av sig skorna och så gick de in i strumplästen då. Och då var det som en liten virvelvind nere vid fötterna på dem när de gick in. För tydligen i Japan så gör man så att man tar av sig skorna när man går in i hus.
Och det är ju vad vi är vana vid här i Sverige också, i Finland. De här länderna, vi går ju inte, klampar inte in hos andra med våra skor som vi går med ute. Och den funktionen kan man tydligen stänga av också, så att det inte är någonting som är, hur ska jag säga, att det är inte tvång på det. Jag tror nog att jag kommer att sätta upp den där skylten i alla mina hus sen när vi får den där packen. Ja, här ställde jag ut en cykel. Och det där är också sånt som man inte ser om man inte har ekoliv. Även om man skulle ha studentliv, menar jag. Det är de där speciella cyklarna med, vad ska man säga, det är ju som något faner eller någonting som är lagt över dem. Och här blir det lite träd då på tomten, för att det ska vara lite grönare intryck. För det vill jag att det ska vara här i Windenburg. Och nu ska vi till slut då möblera lite här på balkongen, och då sätter jag ut ett par solstolar från grundspelet. Och lampan här, eller blomman här, är inte från grundspelet, men den är från soliga ut... Vad var det? Soliga uteplatser, eller vad sjutton heter den? Kommer inte ihåg vad de där heter ibland. Ja, och här blir det en soffa. Och lite, ja, dekorationer. Jag kommer nog att sätta ut mera såna här nere i köket också sen innan jag laddar upp det i galleriet. Ja, men nu så blir det skärmbilder här. Så jag säger bara stort tack för att du har tittat, och vi ses snart igen. Hej då! Leaves are falling, summer's coming to an end again. The daylight's growing shorter, baby, maybe we should go in. We could start a fire, it's just cold enough. It's the perfect